4, 3, 2, 1, kör! Svag höger 6, tvär vänster minus 60, svag höger 180, tvär höger minus lucka 40. Medium vänster 100 måste det vara, va? Medium höger över... lucka här, höger tvär. Medium höger över krö. Det är lucka här. Ja, 40. Medium vänster 100. Medium höger över krön 60. Tvär höger över krön nyper minus 120. Full vänster för bilada 60. Medium höger minus 50. Full höger till medium, medium höger minus för bil vägskäl 80. Medium höger minus 150. K vänster plus över krön nyper. Varning smalt. Krön 50. Svag vänster nyper K minus 60. Svag höger 40, dubbelvarning, medium vänster, trångt, vinkel höger för bilada. Alltså vinkel höger för bilada, trångt. Till tvär höger 50. Svag höger minus över krön 50. Krön 40. Tvär vänster plus över krön 100. Medium vänster minus öppnar över krön 60. K höger plus 60 smalt. K vänster plus halvlång nyper minus 60. Medium höger över krön 50. Medium vänster plus 120. Svag höger över krön öppna tvär. Varning smalt. Till full vänster över krön. Till full höger över krön 50. Sen K vänster minus 50. Krön svag höger 80. Alltså svag krön svag höger 80. Medium höger av 60. Tvär höger minus 60. Medium vänster plus till svag höger 50. Tvär höger minus till krön. Medium vänster plus nyper minus. Till svag höger 80. Svag vänster till svag höger 50. Är jag med? Ja. Krön 80. Krön full höger 80. Medium vänster 50. Kom igen. Krön 80. Medium höger 100. Svag... Ja, då vet jag vad det är. Vänta här nu. Här, medium vänster. Ja. Svag höger 60. Kort K vänster plus öppnar halvlång 40. K höger plus 80. Vänta. K vänster plus alltså öppnar halvlång 40. K höger plus 80. Vinkel vänster i vägskäl 100. Moddigt. Ja, det är fruktansvärt svårkört. Svag höger i krön, medium vänster, smalt 120. Medium höger plus över krön, till tvär höger minus 150. Tvär höger 80. Tvär vänster minus öppnar halvlång 60. Alltså 60 förbi hus. Medium höger plus nyper tvär minus 60. Svag vänster till tvär höger 100. Medium vänster plus 50.
Medium vänster plus till svag höger över kröns. Medium vänster plus till svag höger över krön. Svag vänster. Till varning svag höger över krön förbi lada. Till tvär vänster över krön trångt. Till medium höger 40. Medium vänster plus öppnar över krön ner till tvär höger plus smalt. Till svag vänster över krön nyper något upp 30 tvär höger minus över krön 50. Full höger 40. Medium vänster till full höger 50. Krön 200. K vänster förbi vägskäl. Öppna ner över krön 150. Svag vänster över krön ner till medium vänster plus 40. K höger nyper något. Till medium vänster plus över krön smalt. 50. Medium höger över krön öppnar till krön 80. Svag vänster 60. Medium höger plus. Till svag vänster, till svag höger minus över krön 150. Full vänster över litet krön 80. Uppe vinkel vänster plus i vägskäl 50. Medium vänster till medium höger minus över krön 60. Svag höger 180. Svag vänster minus varning 30. H0 höger i vägskäl 250. Alltså 250. Full höger förbi sten 300. Svag vänster halvlång nyper minus 250. Medium höger 50. Medium vänster 150. Medium höger öppnar 60. K vänster plus 50. Medium höger nyper något 150. Alltså medium höger nyper något 150. Svag höger 50. Medium vänster 50. Svag höger till svag vänster. Till krön. Medium vänster plus. Till full höger 80. Full höger vid litet krön 80. Svag vänster 250. Medium vänster i vägskäl, träd ytter 120. Svag vänster 60. Tvär höger plus trång dubbelvarning 40. Kort K vänster, träd ytter. Till svag höger, till svag vänster, minus nyper något. Varning, sten, öppen vinkel höger i vägskäl. Medium vänster, tvär höger. Medium vänster till medium höger, öppnar 80. Till K vänster över krön, öppnar 60. Medium höger plus, nyper något 40. Vänta, vänta, vi är vilsen. Alltså K vänster över krön öppnas här. Medium höger plus nyper något 40. Sprätt medium vänster minus över lyft. Omgående tvär höger plus. Till tvär höger.
Svag vänster, halvlång. Till medium höger. Svag vänster till full höger, krön. Kom igen. Till medium höger, minus varning, smalt, K vänster. Till svag höger, nyper medium över krön. 50. K vänster, nyper, K höger, minus. Så K höger, minus, medium höger. Till K höger, plus. Till tvär vänster, minus. Svag höger, 50. Full höger, 100. Full vänster, 80. Trippelvarning, vinkel vänster i vägskäl. Mycket trångt, bro. Till tvär höger över trång bro. Till K vänster över krön, upp 40. Tvär höger, öppnar över sprätt. Till krön. Till svag vänster, 40. Varning, sprätt i medium vänster. Till svag höger, upp 40. Tvär vänster över krön till K höger förbi mål. Till krön, till H0 vänster, till stopp. Det var tufft. Mycket svårt, jag undrar jag. Antingen får vi däng som fan alltså. Oj, törs det. Och han får ju spår bak så in. Ja, jag känner det.